Och julklappar. Oh, julklappar räddar. Du har ingen tång på det, va? Annika, du fick julklapp. Hej till mig. Ja, det passar ju väldigt. Andra ska han ha gjort. Och då köper du inte från tomten till Christer? Ja, han ska göra det. Ja, från tomten till Christer. Vad blir det då? En KSR-box? Ja, jag får behöva lite värft. En lövblås och en... Jaha. Jag ska hänga den där sätt. Jaha, vad är det för något? Som du kopplar till huvudtrycken. Och så du så bara där och bockar och går. Jag tror bara utvisning med det.
det är jävla sport. Thank you.
Vad passar den? Va?